Säg Emil Kristensen, och Ganska få kan sätta namnet på plats. Säg däremot och Då pratar vi om miljoner och åter miljoner människor runt om i världen. som vet precis vem det här är. sportstjärnan som genom åren blivit ett globalt stornamn och som förra året valdes in som första person i Esportens Hall of Fame. Men vägen hit har ju knappast varit smärtfri. Det har varit mörka perioder det har varit tung sorg. Och Nu har Emil Hiton skrivit en självbiografi. Välkommen, Välkommen hit! Tack så Om du skulle beskriva arbetet med, med din bok känslomässigt, hur var det? Uh, oj... Mycket minnen som kommer upp, som man egentligen har förträngt. Egentligen, som kommer upp till ytan. Och det, det är saker man inte har tänkt på, på väldigt länge. Så jag var väldigt påfrestande mentalt att skriva den och återuppleva alla egentligen negativa sidor men också de fina sidorna som man har haft under alla år då, som här det blev var lite jobbigt faktiskt. Om du tittar tillbaka på din barndom, hur skulle du beskriva den? Väldigt onormal. egentligen det som har gjort och format mig jag har blivit väldigt insnödd på det jag gjorde för slitissocken då och sen dartspel och bara lagt allt på det egentligen. Och det är väl en liten flykt från verkligheten för det var ju mycket tabletmissbruk, utpressningar och inte normal uppväxt någonstans egentligen, men det är det som också har format mig till den personen som jag är idag. Och när du väl, alltså du, du levde, det var ju ett tufft liv hemma. Mm. Uh, och sen så vill du drömde om att bli hockeystjärna. Ja, det stämmer bra. Det. Jag ville mm. bli hockeyproffs. Uh, och uh, det var allting, allting jag brydde mig om egentligen så jag skadade mig när jag var 16. Och uh, började spela datorspel för att uh, jag inte hade någonting att göra hemma. Mm. Och uh, resten är väl historia inom det egentligen mm. som jag vill kunna säga. Men uh, mm. så det blev en lite annorlunda väg men jag är väldigt glad för det. Men när gick det från att... Alltså, när gick e sport från att vara en tröst för att du inte kunde göra det du ville. Till att vara din nya dröm och ditt mål i livet. Jag tror att det är ganska fort egentligen. För jag tror att jag letade efter något. att När man, när man hade som kämpat hemma, hockeyn, ja, man kunde inte spela ishockey och kände det. Så blev det nog att man ville ta till sig något väldigt fort. Att fokusera på det. Då märkte man att det kom några turneringar och sånt. E-sporten såg inte alls ut då som det gjorde idag. Det var ju hundratus, hundratus, det vad jag säger, hundra personer som mm. såg en VM-final. Och nu så är det bara 000 som följer om miljoner online, så att det, det är jättekillnad. Men jag känner mig ganska direkt där, kopplade på det där för att någonstans ha ett mål i livet och göra någonting för att, för att fly verkligheten lite, skulle man kunna säga. Mm. Bara återvändigt till det här med tablettmissbruk och mm. saker som hände hemma och, och flykt från verkligheten. Hur var det i livet? Det, det var ju tufft. Det var det, men jag skulle jag säga att jag har alltid varit en väldigt orolig själv på grund av min uppväxt och inte kunna slappna av i livet och samtidigt det märker man ju av nu fortfarande, även om jag mår ju bättre än någonsin idag efter alla motgångar men samtidigt så går man bara och väntar på något för det, det är allting för bra just nu så går man, man går nästan och vänta på något, men den här oroligheten har ju försvunnit stegvis och börjar bli mycket mycket bättre men det är någonting som kanske alltid kommer att sitta kvar mm. Vad fick du för reaktioner av vänner så när du gav dig här något espottandet och flydde in mm. till Lille och lät det bli, bli ditt allt? Det, det var ju jättekomplicerat. Både familj och vänner förstod ju inte alls vad jag höll på med. Och det, det tog många år egentligen och samtidigt så har vi sett det. Det har gått parallellt med att social acceptansen för e-sport i Sverige, vi är ju väldigt långt fram där nu så vilket är väldigt positivt. Och det, man märkte att föräldrarna började stötta den jag hade aldrig kommit dit idag utan deras backup samma med vänner och sånt. De började förstå liksom, med, med att det började komma på tv och i mainstream media och komma med nya artiklar då började de förstå, aha det kanske inte är någonting att han sitter när i källaren och spela datorspel, utan det här är någonting stort. Så, men det, det var ju en period däremellan där, där det var lite kämpigt att förklara både för familj och vänner. Men det finns ju fortfarande en föreställning bland många tror jag att mm. nej, men alltså, antingen så håller man på med idrott mm. och då är man frisk och sund och allting är mm. bra. Eller så håller man på med datorn och då är det ett problem. Mm. Ja, men det, riktigt så är det ju inte. Om man går in på e-sporten som till exempel om man tar proffsspelarna, de tränar ju med Personliga tränare, fem dagar i veckan, kostscheman, allt möjligt. För det, det är lite den här resan som Tiger Jodes gjorde med golfen. Det var lite feta män som spelade golf och eh, så kommer han in i ett fysmonster och totalt dominerade. Samma grej är ju för e-sporten. För en e-sport kan ju inte hålla fokus på samma sätt om du inte är fysisk tränare och kan syresätta hjärnan. Eh, mm. så det, det är totaländring på det nu för tiden. Och det, ser man ju, det går ju från ända ner i yngre dagar också, att folk förstår att du måste röra på dig om du ska bli e-sportproffs. Men vad är uppsidan skulle du säga till de föräldrar som ändå tycker att mitt barn sitter där nere, vi säger källaren då, mm. och skjuter ihjäl fiktiva människor på en, på en skärm och jag får inte kontakt? Mm. Jag tror att det, det är lite anledningen jag skrev boken för. Det, det finns förlängligen två sidor som jag vill förklara för dem. Först det första är att e sportarna och mitt liv självklart. Nummer två är föräldrar. Förklara vad e-sporten är. Hela resan den har gjort och vad det faktiskt är. För det är något väldigt fint. Det är positivt. Det är väldigt socialt även om man som förälder kanske inte tror det. Det är väldigt lärorikt. Man lär sig att ta roller inför arbetslivet. Man lär sig kommunicera och För mig som var lite introvert liksom, när jag gick i skolan lärde mig ju liksom att få nya vänner och sånt. Och sen så få bort det egentligen i verkliga livet sen. Att det blev min go-to-punkt att hitta nya vänner och kunna kommunicera som vem som helst. Så jag tycker att det är en jättebra grej. Jag tror att många föräldrar hade mått väldigt bra att förstå vad deras barn gör. Det, det försöker jag punktera i boken. Jag skulle verkligen slå ett slag till alla föräldrar att de ska försöka sätta er in i vad era barn gör. Jag tror att ni kommer bli positivt överraskade. En sak du berättar också om i boken det är ju det här ögonblicket som vi sa i, i intot när du skulle ta emot äran att bli den första att hamna i hål om fejl. Var det? Oj. Mm. <laughs> det var det? Oj! Det jag pratade om det. Det, var, det var helt fantastiskt. Jag hade ju förberett världens tal. tacka alla Det står 14 000 personer inne på Landsex arena där, där Sverige vann VM-guld. Jag får inte fram ett ljud. Jag säger i princip tack. Det är jättestort. Det blev lite överväldigande. att hela E-sporten e är i mitt liv. och ja, Att man får ta emot de priser, det priset var stort. Jag kan bara säga så här att Ungefär 10 miljoner människor och satt uppkopplade och följde händelserna mm. samtidigt som de hände. 14 olika nationer direktsände det här i tv. CNN, BBC, kinesisk, rysk och brasiliansk tv mm. hade redan intervjuat dig. Mm. Det är hur stort som helst. Det är enormt. Mm. Det är helt enormt. Och sen så få pris också för någonting man har gjort, det man älskar bara. och mm. få den bekräftelsen för det är det största jag har varit med om. Ni läser mer om det och om livet på spel i boken... Livet på spel, Just. Uh, Tack för att du kom. Tack, så Tack så jättemycket för Tack så jättemycket. att du kom hit.